och liksom detta bländverk utan kropp, så skola stolta slott, skyhöga torn och tempelvalv, ja själva detta jordklot med allt vad där ger, en gång försvinna, och liksom denna väsenlösa hägring ej lämna efter sig det minsta spår. Av samma tyg som drömmar göras av, vi är och jord, och vårt korta liv omfamnas av en sömn. Som sista dikt läste Gabriel Alv Atlantis av Gustaf Fröding. En kort paus. Stockholm, Motala. Grammofonmusiken idag börjar med ouvertyren till Lederlappen av Johann Strauss. Inspelningen är gjord av Berlins filharmoniker under ledning av Wilhelm Furtwängler. Märke Heliodor. Då Sören Helgen kom hem lite på snusen, tog han bara av sig galoscherna i tanduren. Han sköt hatten i nacken, knäppte upp rocken och stegade in och försökte verka glad och obesvärad. Kom jag? Är jag väntad? Du skulle ju bara gå fram och tillbaka. Jag har också gått fram och tillbaka. Du skulle ju vara tillbaka senast ett. Ja. Men jag var sex. Varför håller du inte ord? Kan du inte titta på sen? Du kan ställa den där. Du ser ju att jag håller på och dammar. Jag tycker inte om din ton. Varför tar du inte av dig? Varför tittar du inte i påsen? Ta av dig. Ja. Säga vad man säga vill, men en snäll gubbe har du fått det. Just så lagom, tycker jag. Mm.
Ta av dig, Sören. Inga brev. Inte välkommen hem. Här går man väl igen. Mm. Då går man väl igen då. Ge mig en puss. Sören, du vet att jag vill ditt eget bästa. Ta av dig. Ge mig en puss. Varför gråter du? Jag kommer ju hem och är snäll. Skulle ha kommit hem som du sa. Jag har ju stått här och väntat. Litar du på mig? Får jag ta det, rocken? Det är ingen bråska. Hej, bra Oskar. Det är ingen mening med att ha rocken på sig. Ta av dig och lägg dig och vila. Jag ska laga riktigt god mat åt dig. Nej, ingen hungrig. Nej, det är klart. Du har förstås suttit på runan och ätit och spritat. Men nu kommer jag hem och är snäll. Hur mycket pengar har du gjort av mig då? När jag kommer hem och är snäll så vill jag se glada miner. Annars går jag ut igen. Har du förstått? Rocken.
Man kommer hem och är snäll, men man möts av sura miner. Det är inte underligt att man håller sig borta när man gått stad och gift sig med en sån som dig. Skulle jag vara sämre än er så skulle du aldrig få se mig hemma någon gång. Men jag kommer hem och är snäll. Jag har köpt frukt åt dig. Du tittar inte på sig ens. Jag har sett i den. Men du har fan tagit inte tackat. Tack ska du ha. Jag ser inte ett spår av tacksamhet hos dig, din förbannade hyckliska. Som du vill. Om jag vore annorlunda skapad ändå, tänkte hon. Jag borde vara som Anna. Hon skrattar och är glad hur hennes gubben kommer hem. Hon lirkar med honom och får kläderna av honom och får honom i säng. Ibland slår han henne, men hon ler mot honom i alla fall. Man kunde tro att hon inte känner någonting. Men det gör hon. Hon lider. Jag känner henne. Jag borde vara som hon. Hon tyckte fantastiskt mycket om honom. Hon hade velat trycka honom in till sig. Hon hade velat tala om för honom att hon hatade sig själv bara för att hon inte var lättsinnig och sån som han ville att hon skulle vara. Men kom hem och är snäll. Kom hem och är snäll. Han blev väldigt glad åt dessa ord. Fast han redan hade sagt dem flera gånger var det som han aldrig hade känt till dem förrän nu. Tyckte han. Det finns inga sannare ord. Men precis på pricken, tänkte han. Han spikade fast dem i taket där de blev en trapets och han kunde hänga upp hela sitt liv på trapetsen. Och det bar ändå. Man kommer hem och är snäll. Vet du om att jag kunde bli borta nere i stan mycket längre nu? Jag kunde ha förbannat roligt nu. Istället kom man hem och är snäll mot en... surkona. Fy helvete vad snäll och dum jag. Stanna med oss du, sa Rickard till mig. Tis nog kommer du hem. Nej, sa jag. Min lilla gumma väntar på mig. Jag vill gå hem till min lilla gumma. Står du under toffet, skrek Rickard. Nej, helvete, skrek jag. Men jag gillar att vara hemma. Jag gillar min lilla gumma för hon är så förbannat präktig. Jag följ med till Gambrinushallen åtminstone. Så. Hej! Stopp, sa jag. Jag ska hem till min lilla gumma. Du har vissnat, sa. Vi ska ha förbannat livet nu snart. Ja, nos på en helpanna. Jag är nästan förbannat säker på att kunna lägga labb på en helpanna innan kväll. Sa han. Nej, sa jag. Nu går jag hem. Jag ska kila in till bergs och köpa lite frukt åt gumman min. För hon svärmar så förbannad för vitaminer. Sa jag. Och jag sa bara gott om dig du. Din förbannade surkorn. Man kommer hem och är snäll. Han var väldigt glad att ha funnit de här orden. Det hängde som en trapets ovanför hans huvud.
Han hoppade upp och grep tag i trapett så han kunde göra många förunderliga volter. Han tog också en hel massa händelser och slängde upp. Och trapetsen höll förbannat bra vad en han slängde upp. Ibland hängde han förresten bara på ena sidan. Men det höll ändå. Man kommer hem! Men herregud, jag har ju kunnat följt med Rickard! Han är den verkligen glada laxen! Se vad man kunde ha haft i livet just nu! Man kunde ha fått komma med på en helpanna. Och Rickard hade kunnat skaffa luder åt den. Man kunde ha legat med någon jävligt upplagd tjej vid det här laget. Men så kom han hem hit istället. Du, Sören. Du vet att jag vill ditt eget bästa. Ta dig. Du kommer bara ångra dig ifall du går ner till stan en gång till. Om du inte tänker på mig så tänk på pengarna. När jag ser på dig så blir jag mer och mer förvånad att jag överhuvudtaget kommit hem. I helvete vad jag måste vara snäll. När jag ser på dig så går det upp i skallen på mig att jag måste vara den snällaste karln på jorden. Fy helvete vad jag är snäll! Hon önskade att hon kunde le. Hon önskade att hon kunde nojsa med honom. Anna kunde nojsa med sin gubbe när han kom hem full. Fast det sved i hennes hjärta brukade Anna skratta och le. Han fick inte ana något om hur svårt hon hade det. Anna var en underbar kvinna. Dit upp kunde hon aldrig nå. Själv kunde hon aldrig vara lättsinnig. Hon kunde inte skjuta ner det som var rätt och riktigt och förtiga det. Hon var en bunden och ofri människa. Det visste hon. Men hon kunde inte göra något åt det. Man kommer hem och är snäll. Man kommer hem och är snäll. Nu kände han sig inte så glad som nyss. Han såg sig omkring och det var nästan tomt i hans ansikte. Orden var inte längre en trapets ovanför hans huvud. Det var ett staket mellan honom och henne. Om hon hade uppskattat att han kommit hem ändå, tänkte han. Om hon uppskattat hans fruktpåse. Om hon förstått att han inte bara fallit för frestelser utan också övervunnit en hel del. Att han övervunnit det svåraste. Då skulle han inte stå här med rock och hatt. Då skulle han ha henne i sin famn nu. Man kommer hem och är snäll. Herregud, så dumt och misslyckat vårt äktenskap är, tänkte han. Så dum och misslyckad jag är. Jag borde ha varit annorlunda. Tyra borde ha fått en annan kar. Alla säger att hon är den präktigaste kvinnan här omkring. Hon kan hushålla hon. Varför i helvete är jag inte lika präktig som hon? Varför kan jag inte få en smula av hennes stadga? Men fast man kommer hem och är snäll så möts man av en jävla surkona som inte håller den för ett nå. Jag behövde bara se ögonvitan din när jag kom innanför dörren för att förstå att gud vad jag är dum som kommer hem till den där och är snäll. Hon teg och skalade.
Hon förstod nu att han skulle gå till stan igen. Han skulle fortsätta att dricka och göra av med pengar och förstöra sin kropp och sitt samvete. Varför hade hon inte blivit annorlunda? Varför kunde hon inte pruta av på det hon önskade för att vara honom till lax? Han kommer hem och är snäll! Men här hemma kan man inte vara. Ajöss! Ajöss! Surkona! Lai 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 di da, lai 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 di da, lai li la la li la da. Hon hade upphört att skala och stirrade ner i handfatet på det smala, smutsgråa, slingrande skalen. Och plötsligt för sig att det var en hjärna, en människohjärna, eller kanske Guds hjärna, eller kanske tillvarons hjärna som låg utskällt i handfatet i hennes knä. Hennes förtvivlan slöt sig och blev på något sätt definitiv. Det fick en utompersonlig räckvidd. Den omfattade hela verkligheten. Ingenting kunde räddas över på en soligare sida. Det mest fundamentala var anfrätt. Allting var förtvivlan värt. Den smärta som grep henne var nästan bedövande. Den svepte in henne i en svart sky. Hon skulle ha förintats som det fortgått, tänkte hon sen. Hon skulle inte ha kunnat existera i dess fasansfulla karets. Sören! Sören! Jag är så fruktansvärt rädd. Du måste hjälpa mig. Jag älskar dig. Jag älskar dig så högt. Det är mitt fel. Förlåt mig. Jag älskar dig så högt. Jag skulle vilja vara precis så som du vill ha mig. Sören, Sören. Han blev nästan nykter. En iskall påle slogs tvärs igenom honom. Han blev så skamsen att han varken kunde svälja eller andas. Han kände att han snart skulle brista i gråt om hon inte upphörde att viska sådana ord som nu. Och han hade kunnat offra sitt liv för att få se henne strålande. Ingenting annat skulle utplåna hans skuld. Du skit i bus. Låt honom gå i fördärvet. Sören, klä dig. De låg alldeles stumma. Verken i deras själar lossnade. Han visste att han inte hade blivit annorlunda. Hon visste att hon inte hade blivit annorlunda. Båda visste att vad som hänt ikväll skulle upprepas. Kanske nästa lördag. Kanske någon annan dag. Men denna vetskap var inte längre ett hinder mellan dem. Den kom dem tvärtom att smaka varann djupare och helare.